Jesper Larsson, välkommen till VSK Bandy. Hur känns det här? Tack så jättemycket. Känns oerhört bra, tycker jag. Mm. Du missade lagkamraterna nästan precis här. De drog ner till Vetlanda och du kom in och rullades en halvtimme efteråt. Hur känns det att stå här i omklädningsrummet som är relativt tomt? Nej, men det känns bra. Alltså det blir lite intryck någonstans. Så, ja. Man får ju ändå en känsla kring någonting. Nej, men det känns bra, det tycker jag. Mm. Vi backar bandet lite, ungefär en månad. Du bröt med Bollnäs där och då. Den här månaden, hur har den varit för din del? Ja, var ska man börja? Den har varit väldigt upp och ner, skulle jag säga. Väldigt, ja, men speciellt, alltså någonstans. Det är som jag sagt tidigare lite till folk också. Jag missar, ja, men ett helt november och tillhör ett lag liksom i den ålder jag är. Och det är klart, det har varit annorlunda. Samtidigt, ja, men väldigt nyttigt på många sätt och vis också. Det är, ja, få tag i distans till vissa frågor och liksom tankeställningar som man har och så vidare. Så det, men att det landar så här i slutändan känns ruskigt bra, tycker jag. Mm. Varför står det här i en VSK-tröja till slut? Varför blev det VSK? Det kändes väldigt, ja, men naturligt, gjorde det efter, ja, med första samtalen som vi hade mellan varandra. Och ja, det känns väldigt naturligt att jag hamnade här liksom och gjorde det där valet. Mm. Ja, du har haft lite samtal med Karlsson och Campese och fått veta lite om klubben. Mm. Lite sånt där. Hur har de här samtalen varit? Ja, men bara positivt. Ja, men dels, ja, men fått prata med dem så som du säger och, ja, men fått känna in vilka de är och positiv bild över vilka de är som människor och allt sådär. Men sen har man ju en bild över Västerås, ja, men sen innan liksom som utomstående, och det känns som att den bilden bara bekräftas mer och mer liksom, ju mer samtal man har med personer i klubben. Så det, ja, det känns kul. Mm. Du kom hit idag, ni snackade lite mer om VSK. Campo berättade lite om lite tillbaka och klubben gör på sidan om. Hur var det att sitta och lyssna på det? Ja, men kul. För det som jag säger, just det här med, det känns som att man får bekräftelse på, ja, men förväntningar och saker som man tänker kring VSK bandy och att man förankrar saker på det sättet man gör. Det känns ruskigt bra. Mm. En lite ny situation för dig. Du kommer till ett nytt lag mitt i en säsong. Hur kommer det bli? Du har inte ens träffat lagkamraterna än. Nej, vi får se lite här. Som du säger, man hann ju nästan på dem. Jag var väl i Valbo någonstans när de började rulla ner och över. Men någonstans så vet man lite hur det är. Att, ja, det blir nog lite nytt till början här till veckan när vi kör och tränar. Men känslan är att man kommer komma in i det, ja, ganska smidigt ändå. Liksom, och så faller in så naturligt, det tror jag. Västeråspubliken som kanske inte har stenkoll på dig, vad är du för typ av bandyspelare? Ja, vad ska man säga då? Jag är väl en bandyspelare som gillar att försöka vara, ja, men bidra i båda riktningarna. Framåt framförallt, och ja, men sätta igång mina medspelare liksom på alla sätt och vis. Och sen, ja, jag har ju spelat back många år nu och försvarsspel har varit, ja, en viktig bit för mig. Men just det här att hela tiden... Bandy är en sport som ska spelas både fram och bakåt, så det är en viktig pusselbit för mig. Liksom. Mm. Och det sättet som VSK bandy spelar då, här i laget, tycker att det passar in? Tycker du att du passar in och att det spelet passar dig? Ja, men jag tycker det någonstans. För det som jag säger, just det här med att, ja, en person som gillar att sätta igång andra, och det är mycket snurr i VSK ute på banan och ja, mycket tempo i det man gör, och det hoppas jag och tror att jag kan bidra med också. Mm. Att sätta på sig en grönvitt tröja, hur kändes det? Kändes bra. Jag tycker det, ja, passar bra sådär. Så det, ja, känns klockrent faktiskt. Mm. Du är stort välkommen till Västerås och VSK bandy. Tack så jättemycket.